pusselland. Där finns en dubbel vän. Och här är ingen själv, här är vi två i en. En liten del av det och lite till av det. Det blir ett resultat som det är kul att se. Och en sällsyn rolig hemlighet som blir det. Välkomna till Vusselön. Där ska du nu få träffa några som inte liknar någonting annat du har sett förut. Invånarna på Vusselön kallas naturligtvis för vusslar. Och som du förmodligen redan har förstått så är vusslarna lite, ja, du vet, annorlunda. Hur som helst, följ med nu så ska du få vara med om en helt vanlig, sagolik dag på Vusselön. Idag hittar vi vusslarna i skogen där de har dukat upp för en picknick. Och vad vore en picknick utan... Flyror! Jag hatar flyror! Flyror? Åh, jag förstår! En flyra är hälften fluga och hälften myra. Och de kan tydligen vara väldigt irriterande. Hetsa inte upp dig så, humlon. Jag hetsar inte upp mig. Det är de som hetsar upp mig. Flyrorna vill bara att vi ska dela med oss. Ha! Då blir det ju ingenting kvar till oss. Se själv. Sakta i backarna. Den där morotsgratinerade gelésmörgåsen är min. De kunde väl ta med sig sin egen mat. Aj! Här gäller det att äta fort om man ska få något i sig. Du aping! De sticker med våran tårta! Gör något! Jo, grabbar, har ni hört om snubben som tog med sig en linjal när han gick och la sig för att se hur lång sömn han skulle få? Flyrorna är ju hjälpsamma. Titta, de skalar min bananböna. Ja, tänk såna förtjusande små... odjur! Ge dig iväg! Försvinn! Hjälp! Är du med, aping? Här kommer min äppelmelon! Kom igen nu, sälj! Det är din tur! Oh, ta emot en bjäril! Oh. Vem är där borta? Vad menar du? Här kommer ett långpass! Ja! Heja! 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 Jag tar den! Jag tar den! Hoppsan! Som tur är så klarar sig Elry utan skador. Men den stackars banantallen förlorar en av sina hyresgäster. Jag undrar vad som kommer att hända när äggets mamma upptäcker att själva ägget är borta. Hur gick det, Elry? Åh, det är ingen fara fastän jag känner mig lite konstig i magen. Va? Du har ju värpt ett ägg, Elry. Oj, jag har blivit mor. Det måste finnas en annan förklaring. Var kom det från? Vad är det för ägg egentligen? Det ser ut som ett påskägg. Glad påsk, Elry. Ska det här möjligen föreställa ett skämt, Elry? Inte alls. Det rörs. Men titta. Mamma, mamma. Han kallar mig mamma. Min son! Min son! Vänta, eller du? Vänta! Det är ju bara ett ägg!
lägger vi ett ägg. Det är ju kul. Och så kanske vi får äggröra till middag. Vad får jag allt ifrån? Men ägget är ju någon annans unge, så vi måste hitta den riktiga mamman. Säg det till Ellery. Och Humlon tar in på ägget som leder knappt. Och när vi ser dem nästa gång så går Humlon över hindret. Och efter hindret är han i ledning. Och nu kommer de in på upploppet före sista kurvan. Och ägget spurtar och tar in på Humlon. Men vad tar det åt Humlon? Han missar bort kurvan och landar i vattengraven. Kom igen nu, fegis, eller har du gett upp? Åh, hjälp! Det är minsann inte så ofta man springer på dig nu för tiden. Lägg av nu, va, aping! Hallå, Humlon! Var är du? Ursäkta, damerna. Är den här er? Den smutsar ner mitt vatten. Åh, min stackars lilla söta, jättetjusiga Humlon. Och hur gick det? Säg någonting. Tala till mig. Hur är det du, Bjäril? Nej, det är det inte. Vänta, kom till mig, lilla ägg. Det är ju jag, mamma, du vet. Oj, oj, det här ser inte bra ut för Ellery. Mamma, mamma. Åh, du räddade mig, lilla vän. Du är ett prima ägg, du. Var är ägget? Är det helt? Ja då, han sover i min påse. Vad ska du göra med det, Ellery? Behålla det. Vi har blivit så goda vänner. Men det ska vara hos sin mamma. Det ska vara hos mig. Jag hittade det. Det är mitt ägg. Hör här. Vi får vänta tills det kläcks och så får vi se vad det är för någonting. Och sen ta reda på vad det hör hemma. Kläcka det? Ja visst, vilken idé. Mamma, mamma. Det är viktigt att ägget får värme. Jag kan sitta på det. Nej, du krossar det. Vad sägs om en sollampa? Det är väl en ljus idé. Nå, vad får det vara? Kokt, löst, hårt, vänstekt eller förlorat? Vi tar kläckt. Kläckt var det, ja. Nu är det bara att vänta. Vi fostrar honom att bli stilig som jag. Ja, eller lika begåvad som jag. Glöm det. När ägget väl är kläckt så måste vi hitta mamman. Oavsett vem hon är eller var hon finns. Hitta. Det kläcks. Vad är det? Tänk om det är ett litet monster inuti. Det är... Jag undrar vad det kan vara. Det gör jag också. Men vad det än är för något så kommer det att bli mycket intressant. Åh, så söt han är. Han är bedårande och gullig. Precis som du, kära Humlon. Vet ni, det är precis vad jag själv stod och tänkte. Jag hade väntat mig något roligare än det där. Men vad är han för något? Det är lite tjusningsunge såklart. Mamma, mamma. Mycket intressant. Det vi ser här är en vanlig tjur. Och det här är en alldaglig fågel. En fink. Och på Vusselön blir alltså det här. Just det. En tjurfink. Kill, kill, kill. Söta lilla tjurfink. Är man en liten gullunge? Ja, visst. Var försiktig, Humlon. Jag vet nog hur de ska ta oss. Åh, oh, så söt man kan vara då. Stopp, skräm inte den lilla. Eller du, den ungen behöver sin mor. Du kan inte sköta honom. Det kan jag visst det, se bara. Här lille vän, drick lite getkomjölk. Mamma, mamma. Där ser du,
Han gillar inte mjölk. Tjurfingsungar äter kruslomper. Han längtar hem. Ja, du har nog rätt, Bjäril. Men vi vet ju inte var han bor. Alldeles strax kommer de fram till att de här varelserna lever i skogen, äter kruslånbär och bor i banantallar. Ja, de här varelserna lever i skogen, äter kruslånbär och bor i banantallar. Så lillen här måste ha fallit ner i min påse samtidigt som jag sprang ihop med banantallen. Ja, och tjurfinkar är värdefulla. Varför det? Jo, för att det är modernt att göra hattar av deras fjädrar. Och fjädrarna är svåra att få tag på. Flonin, nu måste vi ta tjurfingsungen och hans fjädrar med oss tillbaka till hans mor i skogen. Då bestämmer vi det. Vi tar med oss tjurfingsungen tillbaka till skogen. Det är så länge sedan jag åt, så varje gång jag sväljer, säger magen. Tack du! Det finns många utsökta matbilder här. Men inte illa. För lite salt kanske. Får se, det måste finnas efterrätter här också. Du Krok, jag är så hungrig så jag skulle kunna tänka mig att ta ett jobb. Bilder på varmkorv, bilder på hamburgare, pizzor. Vänta, jobb! Vad har du lärt dig sånt vidrigt ord? Du borde skämmas. Oj, förlåt, jag vet inte vad som tog åt mig. Jobb, du borde tvätta munnen med vusseltvål. Uff, jag ska aldrig säga så igen. Hej, vi har precis ätit, jag sparat lite åt dig. Det struntar väl jag i. Hörde jag rätt? En liten tjurfingsunge. Vet ni vad tjurfingsfjädrar är värda? Vi kommer att bli jätterika. Kom så sticker vi. Åh, jag kommer att sakna det här lilla piret. Vi har varit tillsammans ända sina fötter. Är det här? Ja, här är det. Du hade rätt, Flab. Det är ju en liten tjurfingsunge. Det är bra, Flab. Du är dum huvud, men du är alldeles värdelös. Det här trädet är väldigt högt. Ja, jag har ju ställt till det, så jag får väl reda upp det. Här, håll Junior tills jag har kommit upp en bit. Nej, vänta, Eller du kan inte klättra i träd. Kan vi inte? Nej, det kan inte. Såja, ur vägen allihop. Det här tar jag hand om. Ja! Ja, snacka går ju. Där är här ju min kära lilla bebis, min stackars lilla bebis. Din bebis? Ja visst, det är jag som är mamma tjurfink och jag har letat överallt efter min lilla... Men då måste ni sköta om honom ordentligt. Mata honom ofta och han behöver mycket sömn och ibland... Hej, duggen. Inte mamma! Inte mamma! Han är så lekfull. Tack så hemskt mycket för att ni har tagit hand om honom, mossling. Kom så sticker vi. Illeri, upp med snabeln. Han är ju tillbaka hos sin mor. Jag vet. Men jag har verkligen hunnit fästa mig vid den där lilla krabaten. Nej, vi åker nu. Kom igen, Illeri. Han har det bra nu. Sluta deppa. Oj, vad är det? Så där ja. Jag satt faktiskt här och undrade när den riktiga tjurfinksmamman skulle göra sin stora entré i handlingen. Få se nu, vad har vi här då? Jo visst ja, vi har stora problem. Oj, det är ju en tjurfinksmamma till. Jag undrar vad hon vill.
Hon kanske släpper lillen, men jag tänker då inte stanna och fråga henne. Stopp! Ge dig iväg! Vi är oskyldiga! Lämna oss i fred! Lillen är hemma! Jag berättar sen. Kom nu. Taket störtar in. Vi måste ut fort. Åh, titta. Det sitter ju en tjurfink på taket. Taket håller inte. Hon är för tung. Vad fint. Hon vill nog hämnas på mig. Hon måste bort därifrån. Vänta, jag fick en idé. Flonin, följ med mig. Flytta på dig, du sitter på mitt hem. Koppla av, eller du? Det här ska jag fixa. Lämna du bara tjurfågeln åt mig. Det var det jag var rädd för. Här, tjurskalle! Olé! Här är skynken! Olé! Tjurfågel! Olé! Ja! Stackare. Fick jag ner henne? Nix, men hon fick ner dig. Jag hoppas att Bjärils idé är lite bättre. Ja, och jag hoppas verkligen att Bjäril kommer ihåg hur förtjusta tjurfinkarna är i Kruslånbär. Jag är ledsen, men Kruslånbären är slut. Men tjurfinkar äter inget annat. Vi behöver dem för att locka ner någon från våra tak. Tyvärr, jag sålde just det sista till dem där ute. Nej men titta! Har Grössla och Flabb köpt Kruslånbär? Ja men de har väl inga pengar. Jag undrar vad de ska ha alla bären till. Bjäril, titta! Där är ju den lilla tjurfinksungen. Då är det inte konstigt att mamman är så arg. Han måste äta, och jag vill att han ska äta mycket för att han ska växa sig stor och ge oss många fjädrar som vi kan sälja och bli rika, rika, rika! De har vänt sig om. Hon skäl det som vi ärligt har stulit. Stoppa henne! Flonin, skynda dig! Sätt fort, annars förlorar vi en förmögenhet i fjädrar! Vi får aldrig ner henne därifrån. Det är ju Bjäril och Flonin, och de har tjurfingsungen med sig. Ja, och de är förföljda av öns största knäppskallar. Efter dem, spänningen stiger. Mamma, mamma. Vilken väg ska jag ta? Vi gör detsamma. Kör på bara. Gasen i botten! Där framme är de. De svänger in på Volver! Då är de fast. Där finns ingenting annat än mitt hus. Framåt! Men var tog de vägen? Men det här är ju krockshus. Ja, jag ser det. Kom nu. Det var det fräckaste. De gömmer sig i mitt hus. Vi går in bakvägen.
Vilken röra. Snäll inte, hjälp till istället. Vi måste gömma oss. Mamma! Det är klart för drabbning i krocksbåt. Humlon, krocka ut efter tjuvfinksungen. Jag ska ta hand om krock, vänta bara. Lägg av nu, va? Det där är bara snack. Ge hit tjuvfinksungen, annars kommer mina grabbar att bli hårdhänta. Du får honom aldrig. Släng dig i väggen, krock, för du har inte en chans. Du kommer att få problem, krock. Just det. Och reta inte upp humlon så att han blir arg på riktigt. Nej! Varför inte det? För att du är den tuffaste bussen på hela ön. Ja visst, det har jag glömt. Bäst ni blundar, det här blir ingen trevlig syn. Nu är vi illa ute. Vad är det som händer? Är det jordbävning eller vad är det? Ja, det här ser ju inte bra ut för busslarna. Uppe på Krocks tak samlas traktens alla tjurfinkar för att hjälpa mamma tjurfink att få tillbaka sin lilla unge. Det låter som när flabbar runt i magen. Sätt fart, ut härifrån. Stoppa dem. Kom tillbaka. Hjälp. Wow, där fick de in en full träff. Och stackars de undrar hur det gick. Nej tack, vi ska inte ha något. Mamma. Titta, det här är din mor. Mamma mu, mamma mu. Mamma. Hej då, hej då. Hej då, mamma. Jaha, är det någon som vill följa med på picknick? Hörni, titta vad jag har hittat. Nej, en gång till. Ja, då var ännu en vanlig sagolik dag på Vusselön till ända. Och Apings förhoppningar infriades ju delvis. För lite äggröra blev det ju trots allt.